Jo, vi är ju igång med, full gång med repetitioner nu och det är jätteroligt. Det är en fantastisk grupp människor och vi kliver in i djurens värld här och får ganska fysiskt krävande är det. Så att det är bra, man blir, det är bra träningspass för oss. Ja, jag ska ju spela ormen Ka och det är lite spännande att hitta hur en orm ringlar sig och talar. Alldeles nu repeterade vi den sista scenen där Baloo tvingas säga farväl till Mowgli. Jag kanske inte ska avslöja det. Robert Dröses ormen Ka är ju, hon blir ju enorm. Vilket gör i och för sig att jag tvingas bli lite statisk, men jag ringlas ju ut över hela scenen. Min kropp. Så jag får vara huvudet bara. Och då gör jag att jag inte kan ringla med så mycket mer än det. Men det blir, det finns lite olika finesser på min svans och sådär.